Just for one night, let the stars decide where we belong. Maybe heaven right now is a devil or angel away. That won't change. Together we vow that our colors will sparkle the fade. Rowe igen, han får en ny chans. Rowe spelar. Ranciani och kommer som mål. Gästerna tar ledning. Det är Garrett Rowe som fortsätter sin sköna poängform. Men det här kan ändå bli 3-1 när Rowe skjuter. Och det där är så viktigt. Det är Rowe som gör 3-1 målet. Garrett Rowe. Maybe heaven right now.